Sattel LP är ett modulbyggt radiomodem som kan fungera både för seriell kommunikation som RS-422 och RS-485, men även för olika typer av IO-signaler som analoga, digitala, pulser och PT100-signaler. Sattel LP är ett modulbyggt system som då bygger på radioenheter som kommunicerar med varandra och sen olika typer av IO-enheter. Och när man beställer det här systemet så medföljer det också en speciell adapter som man monterar direkt på DIN-skenan som heter T-bus. Och den här den står då både för strömförsörjning och kommunikation mellan enheterna. Så man snäpper fast den här T-bus-enheten på DIN-skenan och sen så kan man montera radiomodemet och de IO-moduler som man vill ha på det här sättet. Strömförsörjningen sker direkt in i radiomodemet och sen kan alla de IO-moduler man sätter bredvid strömförsörjas via den här bussen som ligger i bakplanet här. Upp till 32 stycken IO kan man montera för varje radiomodem eller för varje nod i systemet. Programmeringen är väldigt enkel. Det sker med hjälp av de här tumhjulen och en programmeringsknapp. Så programmeringen av varje nod, den tar ett par sekunder. De här produkterna kan användas i tre olika typer av systemkonfigurationer. Dels överföring av seriell data som RS-422 och 485 punkt till punkt eller punkt till multipunkt. Det kan också användas för att överföra ett IO till ett annat IO. Och det tredje alternativet är att det kan överföra IO till ett överordnat styrsystem där man har en basenhet som kommunicerar direkt med ett Modbus styrsystem till exempel. Sattel LP finns i två modeller. Det ena är 868 MHz och det andra är 2,4 GHz. 2,4 GHz är bra för kortare avstånd och 868 för lite längre avstånd. Radion har ett antal olika funktioner för att garantera en säker överföring. Den är dels förberedd för att kunna samexistera med andra enheter på samma plats. Och enheten levereras färdigkonfigurerad, men om man vill använda flera enheter till exempel på samma plats, då kan man med hjälp av ett programmeringsminne ansluta den på modemets framsida och läsa in andra inställningar så att man kan ha flera nät på samma plats. Radion kan nå långa avstånd och det kan den bland annat genom att den har en bra mottagarkänslighet. Den kan dessutom anpassa hastigheten så att vid längre avstånd så minskar man hastigheten i överföringen och då har man möjlighet att överföra informationen något längre. Radion är anpassad för vårt svenska klimat. Den klarar från minus 40 grader upp till plus 70 grader. Jag rekommenderar naturligtvis att du monterar den väderskyddat, men i övrigt så klarar den vår svenska vinter- och sommarklimat på ett alldeles ypperligt sätt. Mer information om Sattel LP hittar du på vår hemsida www.induwireless.com. Har du några fler frågor så slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.